Shalom, shalom, بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid. ሎም ድማ እንትኩሉ ግዜ ንመጽእ ምስ ሓውና ሲም ንማዓልቲ ክኾን ቃል ሒዝና መጺና ኣለና Och idag har vi kommit med dagens ord för er. ሎም እንካፈሎ ቃል ኣብ እዩ ፈጣን ሰብ ዝብል እዩ Och dagens ord är en som är skicklig i sitt arbete. ስለ ፈጣን ሰብ መጽሐፍ ቅዱስ ዘገርም ቃል አሉ I Guds ord så finner vi många ord om skicklig. ምሳሌ 22:29 I Ordspråksboken kapitel 22 vers 29. ኣብ እዩ ፈጣን ዝኾነ ሰብ ዶሪኻ ትፈልጥ ንሱ ኣብ ቅድሚ ነገስታት ይዝቆም ኣብ ቅድሚ ታሕተዎት ሰባት ኣይቆምን Det står: ser du en man som är skicklig i det han gör, han står i kungarnas tjänst. Han ska inte tjäna okända. ሪኹም ኣብ እዩ ፈጣን ሰብ ማለት ኣብቲ ዝተዋሃቦ ኣብቲ ዝጀመሩ ፎክስ ገይሩ ብሙሉእ ሓይሉ ኣብ ጊዜና ኣብ ሰዓቱ እንድሰርሕ ሰብ Så när vi pratar om en skicklig person, det är en person som i det han befinner sig, i det han arbetar, att han är väldigt noga och arbetar. ሎሚ ክገብሮ ዘለዎ ንጽባሕ ይጽንሐለይ ይብል ሰብ Det är en person som gör det han behöver göra idag och inte säger låt det vänta till imorgon. ንዝጀመሮ ሙሉእ ሓይሉ ዝህብ ሰብ En person som gör all sin kraft i det han har påbörjat. ንዝጀመሮ ኣብ ጊዜኡ ዝፍጽም ሰብ En person som fullbordar det deadline han har satt upp. ኣብ ዕዩኡ ሁኪደ ይኮነ ሰብ En som inte är lat i sitt arbete. ኣብ ዕዩ ፈጣን ሰብ En som är väldigt skicklig i sitt arbete. ከምዚኦም ዓይነት ሰባት ውጽኢታዊ ሪዛልት እዩ ዘለዎ Sådana här personer har en väldigt stor resultat av det. ኣድማዕ ዝኾነ ሪዛልት እዩ ዘለዎ De får ett resultat som är häpnadsväckande. ስለዚ እቲ ውጽኢቶም ወይ ድማ ስራሖም እሱ ምስ ዓበይቲ እምበር ምስ ታሕተዎት ሰባት ደዋ ይብሎምን Och deras resultat och deras liv gör att de får stå med höga uppsatta personer, inte med låga. ምክንያቱ ገለገለ ሰባት ስኢልኩም ክትረኽቦም ዘይትኽእሉ ሰባት ኣለዉ Det finns vissa personer, ni kan inte finna dem hur som helst. ኣትሊስት ምስኦም ደራኸብ ስራሕ ክህልወኩም ኣለዎ Och det enda sättet att nå dem, det är att ni behöver ha någonting som kopplar er i arbete med dem. ስለዚ ኣብ ዕዩ ፈጣን ሰብስ ምስ ታሕተዎት ዘይኮነስ ኣብ ቅድሚ ነገስታት እዩ ዝብል Så en skicklig person gör att han står i kungarnas tjänst. ስለዚ ብሓቂ እንተዳ ኣብ ዕዮና ፈጣናት እንድሕር ኮይና ፍጥነት ናይ ዕዮና ምስ ዓበይቲ ደው ከብለና እዩ Så om vi verkligen är skickliga i vårt arbete så kommer det göra så att vi står med dem som är skickliga. ስለዚ እግዚአብሔር ኣምላኽ ንዝሃበና ነገር ብሙሉእ ሓይልና ክንዓዮ ንደሊ Och därför Gud tycker om när vi ger all vår kraft i det han har satt oss i. ምክንያቱ ኣብ ኩሉ ንሰርሖ ጽቡቕን ሙሉእን ውጽኢት ክንርኢ ስለ ዝደሊ Och det är för att han vill se det bästa resultatet i det vi gör. ስለዚ ክሳዕ ክንደይ ኣብ ዝጀመርኩሞ ነገር ፈጣናት ኢኹም Så till vilken nivå är ni skickliga i det ni påbörjar? ሪኹም ክሳዕ ክንደይ ኣብ ዝጀመርናዮ ነገር ኣብ ሰዓቱን ኣብ ጊዜኡ እንፍጽሞ Så till vilken nivå är vi? Fullbordar vi saker och ting vi har påbörjat i dens tid? ፍጥነትን ምህዋኽን በበይን እዩ Att vara snabb och vara skicklig är två olika saker. ህውኻት ብዙሕ ነገር እዮም ደባላሽው En som är väldigt snabb och hetsig kan göra många saker i misstag. ፈጣናት ግን ብዙሕ ነገር እዮም ድሕርዩ En skicklig person gör många saker i ordning och ser till att det går rätt. ስለዚ ክትሰርሕዎ ኢልኩም ኣእዳውኩም ዝሓዝኡ ዘበለ ስራሕ Om det finns någonting ni har påbörjat för att ni ska arbeta i, ብህጊት ኢድከ ይትሰርሑ låt det inte arbetas i en lat hand. ምክንያቱ ብህጊት እንተደኣ ንሰርሕ ኮይና ፈጣናት ኣይኮንናን ኣብ ዕዮና För om vi arbetar med ett lat hand så är vi inte skickliga. ፍጥነት ናይ ትግሃት ውጽኢት እዩ Skicklig är en som är bästa resultat. ብትገህቲ ኢድ ዝዓይ ድማ ይገዝ እዩ Och den som arbetar med en skicklig hand regerar. ስለዚ ብስራሕኩም ምስ ዓበይቲ ደው ክትብሉ Så för att ni ska kunna stå med de höguppsatta i ert arbete, ኣብ ስራሕኩም ፎክስ ጌርኩም ብሙሉእ ሓይልኩም ስሩ fokusera med all er kraft och vara fokuserade. you will see the result Då kommer ni få se resultatet ክድንቑ ኢኹም och ni kommer bli förundrade. ንርእስኹም ምዘይሓሰብኩሞም ሰባት ክትረኽብዎ ኢኹም Ni kommer befinna era liv med folk som ni inte hade ens anat om. ኢየሱስ ጎይታ እዩ Jesus är Herren. ንስኹም ኣብ ዕዮኹም ፈጣናት ኢኹም Ni är skickliga i era arbete. ሻሎም Guds frid.